Kan du berätta för mig varför det blev just det här urvalet och den här utställningen? Vad är det vi får se? Ja, jag är ju en sticknörd som så många andra. Men min ingång till det hela är kanske lite annorlunda. För mig är det så här att om jag ser en bild med någonting stickat, då är det just det där stickade plagget som gör att min blick dras in i bilden och som gör att jag vill fördjupa mig och ta reda på mer. Det kan vara en nyhetsbild i tidningen eller någonting på tv eller en konstbild. Och då när jag börjar fördjupa mig i det här plagget och de här omständigheterna, då kan det uppdagas väldigt spännande samband. Och ibland så blir det nästan som en deckargåta när jag börjar tränga in i det här plagget och personen som har burit det eller den som har skapat det. Så att jag har fått läsa mycket, men jag har också stickat av de här plaggen. Och just när jag har stickat dem så tycker jag att jag har förstått mycket om tiden, om plagget, om personen. Och den här utställningen som heter Kulturkoftor och sagotröjor, den bygger på två av mina böcker. Den ena, Sagornas stickbok, som handlar om figurer i barnböcker, illustrationer, illustratörer och författare. Och Kulturkoftor, som handlar om vitt skilda personer i kultursfären. Det kan vara författare, konstnärer, till och med en idrottsman är med här, musiker. Jag skulle också vilja veta lite mer om stickerskan Celia. Vem är du? Nej, men jag har ju alltid stickat och vem har väl inte det, höll jag på att säga. Vi är många som älskar stickning och det är ju inte konstigt, för det är ju en helt otrolig teknik. Den är outtömlig. Den är så enkel. Två pinnar och en tråd och man kan åstadkomma de mest fantastiska saker.